Vi gör allt för att inte märkas. Leveranserna och spelet ska ju bara flyta på. Ändå vill vi göra avtryck. Så vi, när dagen är slut, kan gå hem med känslan av att ha gjort något bra tillsammans. Som gör skillnad. För visst är det skönt när allting bara funkar.